Klockan är 23:10. Här i program 1 är våra sändningar inte slut, utan vi ska fortsätta med en direktsändning. Det är en påskliturgi från stormartyren Georgios segrarens grekisk-ortodoxa metropolitkyrka i Stockholm. Alvar Jansson kommenterar. Påsken, kristenhetens största högtid, den inföll ju för det stora flertalet svenskar redan för en vecka sedan. Men för tiotusentals nya svenskar, det vill säga för våra invandrare, är det påskaftons kväll och om en stund påskmorgon först nu. Det gäller alla ortodoxa trosbekännare. Och anledningen till att de ortodoxa kyrkornas högtider inte sammanfaller med till exempel Svenska kyrkans, det är att höstkyrkornas kyrkoår följer den julianska kalendern, medan vårt kyrkoår som bekant följer den gregorianska. Stormartyren Georgios segrarens grekisk-ortodoxa metropolitkyrka, som vi nu alltså direkt sänder från fram till halvtimmen efter midnatt. Den kyrkan, den ligger i korsningen vid Jansgatan, Odengatan i Stockholm. Den är katedral, det vill säga kateder, lärostol för metropoliten Pavlos, som är överhuvud för de grekiskt-ortodoxa trosbekännarna i Sverige och i hela Skandinavien. Om själva kyrkobyggnaden har jag berättat tidigare, senast i sändningen härifrån förra påsknatten. Men kanske ska jag ändå kort rekapitulera, för det är ju så att den här kyrkans historia är minst sagt märklig. Och medan jag gör det hör vi upptakten till påskliturgin. Det är en matutin, delar av den ur långfredagens matutin som inleder. Och matutinen, den är egentligen en morgongudstjänst, en av de tidiggärden som i annan liturgisk utformning, gregoriansk oftast, också sjunges både i katolska och icke-katolska kyrkor. Någon lyssnare har kanske Svenska kyrkans ritual för dygnets olika tidiggärden till hands och kan där genom att slå upp den första morgongudstjänstens texter få en ganska klar uppfattning om innehållet även i den ortodoxa matutinen. Sankt Georgios, stormartyrens, segrarens, tegelröda metropolitkyrka i anglikanskt påverkad gotisk stil uppfördes ungefär vid sekelskiftet av de katolska apostoliska trosbekännarna här i landet. Den katolska apostoliska kyrkan bildades i London av en skotsk präst i mitten av förra århundradet. Han hette Irving och hans efterföljare har ofta, aningen respektlöst kanske, blivit kallade för irvingianer. Irving kallade sin kyrka apostolisk därför att han som ledare för verksamheten vigde 12 apostlar. Och beteckningen katolsk fick kyrkan bland annat därför att gudstjänsterna hade en strikt rituell uppbyggnad med många inslag som påminde om katolska gudstjänstbruk. Man använde skrudar till exempel och man använde rökelse. Men eftersom den katolska apostoliska kyrkan var den sanna och framförallt den sista kyrkan på jorden, så lärde och trodde nämligen denne Irving, så kunde endast de 12 apostlar som han valde i sin tur viga tjänare till de olika klerikala ämbetena. Den sista aposteln avled i början av 1900-talet och den sista svenska katolska apostoliska prästen, han gick ur tiden för många år sedan.
Och därmed började gudstjänstlivet sakta ebba ut i den här kyrkan. Kvar fanns bara några få medlemmar som väntade att Kristus snart skulle komma åter till jorden. Ändens tid var inne, sa man, och kyrkan här vid Birger Jarlsgatan, den blev en ödekyrka. Många samfund med lokalproblem ville köpa den katolska apostoliska kyrkan, men den var inte till salu. Den vilade i Törnrosasömn och begynnande förfall fram till senare hälften av 70-talet, då plötsligt en dag metropoliten Pavlos fick möta en åldrig dansk ärkediakon från den katolska apostoliska kyrkan, och som gåva, utan ens en symbolisk köpepenning, så fick metropoliten den här helgedomen. Det var överhuvudtaget inte fråga om pengar. Villkoren som var förknippade med gåvan, det var att här i kyrkan skulle i fortsättningen Guds ord rent och klart förkunnas. Och dessutom var det ett absolut villkor att ingenting av kyrkorummets inredning fick föras bort, eftersom det var invigt och helgat åt Herren. Det är därför det finns till exempel bänkar här i Sankt Georgios. Det är annars inte vanligt i en ortodox kyrka. Och en del av den ursprungliga träinredningen har använts för tillverkning av den ikonostas, det vill säga den bildvägg som skiljer själva kyrkorummet från altarrummet. Altarrummet ligger avskilt efter förebild från det allra heligaste i templet i Jerusalem. Den här märkliga helgedomen, den är fylld till sista plats ikväll. Och med sista plats menar jag då inte bara att bänkarna är fullsatta, utan alla utrymmen, alla ståplatser är fyllda. Trängseln är om möjligt ännu större än glädjen över att få mötas till påskliturgi, till uppståndelsemässa. Den liturgin kulminerar vid midnattstimmen ungefär, då metropoliten Pavlos och de tjänstgörande prästerna och diakonerna hälsar församlingen med orden Kristus är uppstånden, och då menigheten svarar ja, han är sannoliken uppstånden. Den ortodoxa kyrkans liturgi, alltså gudstjänstordningen, den är densamma över hela världen. Det är bara språk och vissa nationella traditioner som kan variera. Just i detta nu firas, för att nämna ett par exempel, den gudomliga liturgin här i Stockholm på kyrkoslaviska, i den ryska Kristi förklaringskyrka, den äldsta ortodoxa kyrkodomen i landet för övrigt, som ligger bara ett stenkast härifrån längre upp på Birger Jarlsgatan. Och de serbiskt ortodoxa, de håller sin midnattsgudstjänst i Sankt Sava på Kungsholmen. Kyrkan, den är inrymd i en byggnad som tidigare tillhörde Svenska Missionsförbundets församling på Kungsholmen. Sankt Sava är för övrigt den jugoslaviska delrepubliken Serbiens skyddshelgon. Det kanske bör sägas också att den grekiska kyrkan som vi gästar nu, och därmed också metropoliten Pavlos, lyder under den ekumeniske patriarken i Konstantinopel, eller Istanbul som det numera heter. Den ekumeniske patriarken som kanske lite oegentligt, men i alla fall brukar kallas för den ortodoxa kristenhetens påve. I fortsättningen under vigilians gång ska vi då och då berätta vad som händer. Georgios Kinigelakis hjälper med att hitta i den heliga liturgin, som till stor del utformades redan på 300-talet av den helige Johannes Chrysostomos. Den gamla orgelläktaren här i Sankt Georgios, där vi från
Riksradion sitter nu. Den orgelläktaren, den används inte eftersom sångarna, det tjänstgörande prästerskapet och kören är liturgins levande instrument.
här inledningen, matutinen alltså, till själva liturgin, den markerar också slutet på förberedelsen för påsken, den stora fastan. Och fastetiden i den ortodoxa kristenheten är hela 6 veckor lång, alltså inte bara 4 som vi är vana vid från våra svenska kyrkosammanhang till exempel. Och det sägs också nu så småningom, vi kanske inte hinner vara med om detta, men det kommer att sägas i den predikan av Johannes Chrysostomos från 300-talet som kommer att läsas i slutet av den här gudstjänsten, att gästabudet är berett, kom, kom alla. Den gödda kalven har dukats fram, ingen skall gå hungrig från denna måltid. Låt alla mättas av trons måltid. Mottag ni alla Herrens godhetsrikedom. Ingen skall begråta sina synder, ty förlåtelsen strålar ut från den tomma graven. Ingen skall frukta döden, ty Herrens död har befriat oss.
Det stora ögonblicket kommit när metropoliten Pavlos kommer ut genom den gyllene porten eller den konungsliga porten i ikonostasens mitt och förkunnar att Kristus är uppstånden. Här i kyrkan har all belysning släckts och hela kyrkorummet här nere är nu ett hav av levande ljus. Metropoliten går med sina ljus i procession tillsammans med de övriga prästerna genom hela kyrkan. Kristus är uppstånden, han är sannerligen uppstånden. Kristus är uppstånden och änglarna jublar. Kristus är uppstånden och livet triumferar. Kristus är uppstånden och ingen död finns därför längre i gravarna. Ty Kristus blev den första som gick in i Guds härlighet då han uppstod från de döda på den första påskens morgon. När påskens ljus nu i procession har förts genom hela den till trängseln, mer än till trängseln fyllda kyrkan, så symboliserar det också Kristusljusets, uppståndelseljusets kommande i världen. Kristus lever, han vandrar som ett ljus ut bland oss.
Κύριον των Θεών ημών και πέψομαι. Κατά Μάρκον Αγίου Ευαγγελίου το ανάγνωσμα. Πρόσκομε. Διαγενωμένου του Σαββάτου, Μαρία η Μαγδαληνή και Μαρία του Ιακώβου και Σαλόμη, η γόρασαν αρώματα ή να ελθούσε αλήψωση των Ιησού. Nu läses påskens evangelium ur Sankt Markus, det 16:e kapitlet. Och när sabbaten var förliden köpte Maria från Magdala och den Maria som var Jakobs moder och Salome välluktande kryddor för att sedan gå åstad och smörja honom. Och bittida om morgonen på första veckodagen kom de till graven redan vid soluppgången. Och de sade till varandra: Vem ska åt oss vältra bort stenen från ingången till graven? Men när de såg upp fingo de se att stenen redan var bortvältrad. Den var nämligen mycket stor. Och när de hade kommit in i graven fingo de se en ung man sitta där på högra sidan, klädd i en vit fotsid klädnad, och de blev förskräckta. Men han sade till dem: Varen icke förskräckta. I söken Jesus från Nasaret, den korsfäste. Han är uppstånden, han är icke här. Se, där är platsen där de lade honom. Men gå bort och sägen till hans lärjungar och särskilt till Petrus: Han skall före eder gå till Galileen, där skulle ni få se honom så som han har sagt eder. Då gingo de ut och flydde bort från graven, ty bävan och bestörtning hade kommit över dem. Och i sin fruktan sade de inget till någon. Και ουδενή ύπον εφοβούντο Αγία και Μωσίο και Ζωπιό και αδιαιρέτω τριάδι, πάντοτε νύχια ή και σε αιώνας των αιώνων. Sannerligen uppstånden. 9 gånger sjunger både församling och tjänstgörande prästerskap detta. Oh
Just nu kommer en uppgift om att ingen gång tidigare har så många människor deltagit i en ortodox liturgi som här i Sankt Georgios ikväll. Alltså ingen gång här i Sverige. Den här kyrkan skulle normalt kanske rymma 300-400 personer. Men man har uppskattat antalet här inne, stående, sittande, trängandes, 2 till 2000 personer. Och utanför kyrkan på gatan, som alltså inte kommer in, är minst 2500 personer. Den stora litanian som nu sjungs hör vi flera gånger Kristi eleison, Kyrie eleison. Det betyder Kristi förbarma dig, Herre förbarma dig. Och i denna bön ber man för detta heliga hus och för dem som är tro och andakt och gudsfruktan träder in här i. Man ber för biskopar, för patriarker. Man ber för prästerskapet, man ber för diakonatet i Kristus, man ber för alla kyrkotjänare och för allt det kringstående folket. Man ber också för den svenska kungen Carl Gustaf om god väderlek, om överflöd av markens gröda och om fredliga tider. Man ber för resande till lands och vatten och i luften, för sjuka och lidande, för de som sitter fängslade och om deras frälsning. Och man ber om räddning ur varje bedrövelse, ur vrede, fara, nöd. Beskydda, fräls, förbarma dig över oss och bevara oss, o Gud, efter din nåd. Amen.